Hur känns det inför kvällen? Jag är sjukt laddad faktiskt. Jag har med min kollega Titti här som inte har varit på Gaygalan på 8 år. Inte sen du blev årets inte sen jag vann pris faktiskt. Är du nominerad till något i år? Det har vi glömt att prata om. Nej, men du kanske blir årets fag här, jag vet inte. Ja, det vore ju något. Det är hög tid efter alla dessa år, Roga. Det är det fan. Kommer ni delta på något sätt eller är bara här för att njuta av underhållningen? Nej, vi ska dricka öl och fireball och skämma ut oss. Även Titti. I alla fall en av oss. Ja. Men vi kommer att vara otroligt entusiastisk publik. Det tycker jag är en förbannad plikt och skyldighet när man är här. Mm. Blir det någon jobb imorgon då? Ja, 4 ringer klockan, 5 börjar vi sända. Så att, jajamän, sen vi går nog direkt. Ja.